Så då tänkte jag visa lite hur man använder det här skärminspelningsverktyget jag pratar om som heter Screencast O Matic. Hemsidan ser ut så här, men enklast för att hitta om du vill ladda ner programmet i datorn är faktiskt att söka på Screencast O Matic och download, och den sidan brukar fungera bra, eller den här. Det får man vara lite observant på. Vill man köra direkt utan att ha programmet så kan man klicka på den här som heter Start Recording på deras hemsida. Och sen Launch Recorder. Jag visar skrivbordsverktyget. När man startar det här, om man har lagt in det, så ser det ut så här. Jag kör Free Recorder. Det som händer är först och främst att du får upp ett fönster så här, och då får du dra så att du får med hela skärmbilden. Allt som är innanför den här streckade linjen syns. Nästa sak du måste kolla är att du har en mick ansluten. Du kan köra det direkt från datorn om du vill, och då lär det röra sig här. Nu pratar jag in i ett headset i en telefon så det syns ingenting. Där kan man behöva gå in och justera ljudnivån, och man kan testa det om man vill. När man är nöjd med allting, så man kan väl, om man vill använda webbkameran också, jag brukar bara köra på screen. När man är nöjd med det, då klickar man ner det man har, och så kan man gå in och klicka på record. Det som man kan göra nu då, om ni ska göra en presentation till exempel, är att jag har min PowerPoint öppen här och trycker på record, och sen kan jag då köra igång. Du får en nedräkning, 3, 2, 1, go, och sen så kör du. Och då kan jag ju köra igång min PowerPoint som vanligt. Den här är ju tom då. Och har mina anteckningar som vanligt också. Och sen när jag är klar så klickar jag här nere. Dels kan jag ta och lyssna igenom den igen. Se om jag är nöjd. Och är jag nöjd så klickar jag på done. Då får jag, om jag vill spara den som videofil, ladda upp den eller ladda upp den till YouTube. Här får ni välja hur ni vill göra. Laddar ni upp den på YouTube så lägger den som olistad och ger mig en länk. Annars tar du Save as video file. Döp den till någonting här. Och sen trycker du på Publish. Du får även välja var du vill lägga den. Jag brukar ha en, men jag ska ta och ändra det. Just nu lägger jag den på skrivbordet istället, bara så att ni ser var den tar vägen. Så, Publish. Och då räknar den upp. Och sen när den är färdig så kan man gå in och spela upp den. Eller så trycker man bara på den och då stängs programmet av. Så ni får själva välja om ni vill spara det som en videofil och ge till mig antingen då på ett USB eller på annat vis. Eller om ni vill ladda upp det på YouTube. Lägger man det som olistat så kan man inte få fram det via en sökmotor. Utan då krävs det att man har en länk.